Jag har Uffa dragit på en i alla fall, så att det är inte helt dött om man säger så. Den var extremt lång. Ja, 64. Väldigt dålig kondition. Här på den. Ser du vilka paddlar det är? Ja. Så att säga. Johan har dragit på en bättre fisk här. Det är lysande så här tidigt. Jag skulle sätta på stoppen. Fin fisk. Ja, men det. Han tog på den där torre vingade. Han gjorde det? Ja. Ja, det är underbart. Enligt skolboken. Ja, det här är bättre än att jobba. Ja. Förmodligen världens bästa. Jaha, tänker du hoven här? Wow! Ja, den där är okej. Ja. Vad mörk och fin han var. Ja. Måste man få en fisk i sin andra för kvällen. Alltså jag och min krake. Jag höll snubbla på en sten. Så när jag märkte så vart filmningen lite si och så. Det var färdig. Det var rätt vak.